har den här lilla draken här som vi ska räkna lite på. Och det vi ska räkna på är lite skala, vad som händer om jag förstorar den här. För ibland vill man ju att vissa föremål ska se större ut på någon bild så, för att kanske kunna se lite mer detaljer och sådär. Och då ska jag mäta hur lång den här draken är i verkligheten. Den är 9 cm lång. Nu har jag tagit ett kort på den här. Som ser ut så där. Och då ska vi mäta hur lång draken är på bilden. Den är 18 cm lång på bilden. Så 18 cm på bilden, 9 cm i verkligheten. Så här alltså. 18 cm på bilden, men i verkligheten. Den här är alltså 9 cm. Och då brukar man säga så här, den är ju dubbelt så stor. Och då skriver man så här, skala 1 till 2. Det betyder att den är dubbelt så stor. 2 betyder alltså att den är dubbelt så stor. Skulle det stå till exempel 3 till 1, då skulle den vara 3 gånger så stor. 4 till 1, 4 gånger så stor. Och så vidare. Så funkar det med skala när man förstorar någonting. Det är så man skriver det.